Glitterfisk. Glitterfisk. Okej, Lukas, man fyller på 20 en gång. Ja, brorsan! Damer och herrar, det har blivit dags för ännu en festvideo. Brorsan fyller 20, det här kommer vara med så här. Det kommer inte vara någon större ordentlig video. Jag kommer mest gå runt med min lilla runk vloggkamera och vlogga så mycket som jag kan. Vi ska till Gävle, vi ska spränga ikväll. Lukas fyller 20, jag kommer igen en present som... Jag, eller jag kan inte säga, för Lukas kommer se videon också. Det kommer, jag kommer säga att vi kommer göra en grej. Det kommer inte vara gratis någonstans, det kommer kosta en hel del. Jag kommer bjuda med honom på en grej. En lyxig semester kommer jag typ säga, något sånt där. Han vet inte vad. Det kommer bli kul. Han kommer inte få reda på det nu heller. Så egentligen får inte ni reda på det nu heller, för den delen. Men det kommer, vi kommer dra någonstans i januari kommer vi dra. Till ett ställe där vi båda alltid har velat varit. Speciellt på vintern. Så att, det är det vi ska göra. Ni kan gissa kommer dagar själv. Gissa vad ni tror jag och Lukas kommer åka, vad han kommer få av mig i present. Men som sagt, jag kommer inte säga det i den här videon. Hairlinen börjar ta sig och bilen är tankad. Ska rulla mot Gävle då med det här. Glöm inte att prenumerera på kanalen, glöm inte att ta upp den här videon. Jag vet att jag har sagt på Snapchat att skulle jag festa någon gång igen så är jag skyldig någon 10 000 kronor. Och man lär väl lova det man håller så att... Lova det man håller. Ja, hålla det man lovar. Så gå in och följ mig på Instagram, jag heter Lutze där med 2 E. Det kommer komma upp inom närmsta veckorna, kommer det komma en giveaway på 10 lakan som jag har lovat. Bara för att jag festar idag, så jag offrar. Först ska Lukas få en present av mig. Och sen bara fan fyller år och så ska vi ut och så ger jag 10 lax till. Så nu får ni fan gå in och följa mig så jag får någonting tillbaka i alla fall. Nu är det väl bara att börja packa, snygga till sig för damerna. Sen har vi Birre Boy också, Birken kommer, han ska med till Gävle. Och tycker ni om när jag vloggar själv så här och inte gör lite så här större videos när Kevin är med så tumme upp. Åh, det är så fucking kallt ute. Jag ska utomlands ASAP rockas helt ärligt. Så fort jag och Birka kommer igång med vårt företag nu. För nu är det nära. Då taggar jag direkt, alltså helt ärligt. Jag pallar inte. Det är så jävla kallt. Nu ringer det här också. Nu ringer Lukas. Ja? Hallå. Har ni vaknat? Ja, sitter i bilen nu. Kevin också? Nej, han ska inte med. Är du seriös? Ja. Nej, men han mådde så dåligt så han pallar inte utefall. För vi ska ju till Göteborg nästa helg. Jag är inte så jävla taggad på fest idag, helt ärligt. Men jag vet att det kommer bli och jag vet att jag kommer ge iväg 10 lax. Jag kommer göra det. Så ni, som sagt, innanför mig på Instagram. Nu tjatar jag, men innan gör det. För att jag kommer ge iväg 10 000 kronor, jag har lovat det. Jag vet inte hur jag ska ge iväg det. Jag tror jag kommer ge iväg 2 000 till 5 pers. Eller typ 5 000 till en och 5 till en. Eller någonting, jag vet inte. Men jag kommer ge iväg till Gelax. Så innanför mig så får ni vara med där och tävla. Men nu ska jag hämta upp Birken. Kevin inte med. För Kevin mådde lite dåligt. Han mådde det redan igår kväll. Så det var osäkert om han ens skulle med. Men han mår fan dåligt. Och det är inget bra att hålla på om han är sjuk. Då blir det bara värre. Vi ska till Göteborg och filma lite nästa helg. Så det är bra att han vilar och blir frisk till dess. Men jag rullar och hämtar Birken nu. Och sen rullar vi mot Gävle då. Hälsa på Lukas. Och han, alla hans polare får klassen. Det blir kul. Det blir skoj. Försöka upp med humören nu bara så blir det kul. Jajamän. Alltså vad gör Birk alltså, helt ärligt. Jag skämtar inte nu. Jag vet inte, när jag filmade nyss, det var väl ganska ljust ute då eller? Det är kolsvart ute nu. Det måste varit, alltså nyss när ni såg mig filma, då borde det varit ljusare ute. Jag har väntat så jävla länge på Birk nu. Jag sa jag kommer nu, jag har stått där i säkert 20 min. Han bara, jag kommer om 2 minuter. Så. Nu är vi glada, eller hur? Ja, kul att du kom. Birk kom precis, alltså 1 minut efter jag filmade. Ja, nu rullar vi mot Gävle. Vi ska in på bolaget i Valbo heter det. Hem till Lukas, checka in på hotell, kolla läget, träffa alla hans polare, ha en kul kväll. Och så får vi se var vi hamnar. Oj, då är Birken fucking med! Jarro! Vi ses där. Ja. Lukas! Hallå, in med dig mannen. Varför? För jag säger det, gå in. Du får inte kolla. Gå in! Exakt. Min och Kevins present. Och jag, kom hit. Shh. Birks upp Kevins present till Lukas. Här har vi den här. Så har vi den här. Det är en strump. Vad är det där? Det är present. Ja, det har inte jag sett. Birken och Kevin löser värsta presenterna till Lukas. Här har vi, en glitterfisk med en strumpa. Och det finns en bra backstory bakom den här. Jag tänker att ni får se vad Lukas har att säga om. Så har vi här. Det är en grej med Lukas som strumpa, men vi kan inte säga vad. Nej, det finns en bra backstory bakom. Ja, vad mer? Den här, lite skottsviski här. Fina grejer. Grabbarna fixar till Lukas. Sen så ska vi också, sen ska jag och Kevin bjuda honom på en natt på hotell också. Se där. Hejsan. Och du också, jag ska också ha sån där skjorta. Ska alla få 20 sen? År, grattis brorsan. Jalla. Äntligen. Första gången man går på systemet. Här. Jävlar vad kattig, 20 år. Du har present från mig. Vi kan gå in. Mig och Kevin, ja vi kan gå in. Men det här är för mig och Kevin. Ja bror, grattis. Tack så mycket. Sen jag och Kevin delar på en natt på hotellet där i Göteborg också. Och det här. Delar på natt? När vi åkte till Göteborg nästa, jag och Kevin delar på en natt. På hotell som du behöver betala. Va?
Så ja. Första natten. Ja, vi betalar en utav kvällarna. Fredag eller lördag, det är okej. Det där är fan feta presenter, Lukas, helt ärligt. Du får det där och en hotell. Det är för bra. Öppna upp nu då, det här är... Är det från dig, Kevin, alltså? Ja, det är det. Lukas, jag säger så här, innan bara. Ja. Vi har ju snackat lite om det, så du har ju lite koll. Ja. Men så här, du vet inte allt. Jag säger så här, en dyr, lyxig resa på en vecka. Den kommer kosta många tiotusentals kronor. Många tiotusentals? Kan, men jag säger inte mer så. Ja, okej. Okay. Tack så mycket. Ska du ge upp för min 18-årspresent, eller? Vad var det på det? Jag fick donken. Du körde mig till. Ey, det har vi fan. Det finns ju på video. Ja, du körde. Han har mognat lite sen dess. Ja, du körde mig till teoriprov. Jag har gjort mer pengar sen dess. Det är det. Han har mognat. Han är snår. Strumpan pallar inte. Alltså jag inte orkar. Glitterfisk. Du vill ju ha surfisk, men då vi körde den där istället. Ja, okay, vi tänkte lite glitter var Kevins idé. Fan, tänkte så här lite. Ni vet ju era relation med varandra som är lite ospråkad på YouTube och den är lite glitterig. Men du vet, den är lite små glitterig och fin. Den såg ju fin ut. Ja. Fina grejer. Ja, då får jag lära mig dricka whisky också. Ja, tror mig det. Fick jag lära mig i Sala när jag bjöd på min dyraste whisky för jag var full och insåg inte att det var den. Okej, det vart lite sånt där alltså. Ja, så det här ska jag ta med alltså. Ja. Glitter. Nu ska vi rulla till hotellet då. Smaka pung alltså. Sen inlindade strumpan när jag ligger där också. Du måste ta med strumpa. Hoppas tjejen som vet om strumpan ser den här videon. Hur känns det presenten då du fick från B? Är en ärlig review. Ärlig review. Den var faktiskt bra. Mig och Kevin. Ja, just det, Kevin också. Kevin, kolla på det här sen blir skitsur. Ja, riktigt sköna faktiskt. Skön hotellrum i Göteborg och en skön whisky. Ja. Och man, glitterfisk. Ja, just det, glitterfisk strumpa, också. Glitterstrumpa. Ja, det är, ja, man har ingenting att klaga över i alla fall. Sådär ja, damer och herrar. Här har vi familjerummet för grabbarna. Här kan man sitta och ha möte om man vill. Här kan man sova. Jävlar. Det är jag som betalar. Ludde är snål. Och vi har som betalar igen. Bilk betalar som vanligt. Oh. Här har vi TV. Kan vi kolla på Argentina mot... Pornhub. Nederländerna. Ja, just det. Och tyvärr så tror jag faktiskt att Holland kommer vinna. Går Holland vidare? Är det bara att gå loss nu eller? Ja, det är bara att börja. Låt oss starta gädda damerna! Jag kan säga så här, det kommer bli en giveaway på Instagram. För jag har supit nu som jag lovat att jag inte skulle göra. 10k. Ska du ge en giveaway för 10k? Ja. Man får hålla vad man lovar här. Du får vara med och tävla. Och kan jag vinna också eller? Nej. Det är dags nu för Argentina och Nederländerna. Men alltså snälla. Alltså Ludde för helvete, han ska läsa upp en dikt. Okej, kör nu. Grabbar. Handen på hjärtat. Du också Sandra, handen på hjärtat. Här har du något att hålla med dina feminina händer. För när vi nu ska hålla vill att du ska ha rena tänder. Du för den i munnen, precis som en k***. Sätt denna på toppen så får tandborsten stuk. Grattis min fucking broder, Lukas Bäckman. Tack. Grattis igen Lukas och grattis till Argentina som gjorde 1-0 mot Holland. Alltså Lunde, håll käften! Okej, får jag gissa? Det är hans födelsedag, Argentina. Argentinas födelsedag, inte Lukas. De ser inte det här, de ser inte din video. Ingen Argentina ser din video. Messi. Han ser inte din video, Messi. Nej, ska få se. Jag vet vad du gillar. Det kommer vara såhär tandborstjuven. Jag vet vad du gillar, Lukas. Fan, jag såg det. Spider-Man också. Får se. Spider-Man också, alltså det är så fint. Spider-Man tandborste! Vad snygga, kolla. Ajajaj. Alltså det här. Alltså det är perfekt ju. Ja. Snälla någon. Ja, det var snyggt ändå. Jävla feta alltså. Tack så mycket. Ja. Tack. Okej, Lukas, man fyller på 20 en gång. Kör Lukas. Jävlar, brorsa! Drick då! Klunka hela då Lukas, klunka hela då. Vaska den bro, häll ut hela. Så är brorsa. Magic Pill VDS, vi håller en professionell nivå. Här håller vi det städat och fint. Kevin, klipp med dig lilla nasprutt. Nasprutt mannen, din borde han är boxare, nasprutt. Han sätter den, aldrig han missar nu. Han missar inte igen. Ja då! Messi! Messi! Så ja! Vad säger vi då, Messi? Messi till semifinal! Van Dijk, var är du? Vart är Van Dijk? Mike, Van Dijk, Depay, var är ni? Var är ni? Mad Mike. En assist, ett mål, Messi! Jag tycker om Ronaldo, men Messi han är bättre, det är bara så. Lionel Andreas Messi! Jag skiter i vad ni säger, Messi kommer gå till final. Messi satt straff, han gjort en skön assist. Det kommer bli final, Messi kommer gå till final. Eller det kommer bli Frankrike mot Argentina i final. Messi kommer vinna VM. Det är Messis VM, jag lovar. Messi! Okej, nu är det mycket folk här, damer och herrar. Nu är det mycket folk här, helt ärligt. Nej,
Argentina leder med 2-0. Vamos Messi. Fattar spanska utan. Okej, de tog Martinez tog Van Dijk straff. Messi kommer missa. Snälla Messi. Messi missar inte. Messi är så dålig alltså. Ge mig någon käften. Du, han har käften dunder. Och käften. Se upp er. Alltså kolla. Yes. Okej, han satt. Yes, Messi. Messi. Nej, nej, nej. De visste han tar den igen, Martinez tar den igen. Yes, Martinez tar den igen. Så ja. Fan. Klockan är 4 på natten. Jag är i mitt hotellrum. Okej. Nej, jag måste sova. Jag är fan helt död. Jag måste sova. Birk är... Jag har ingen aning var fuck Birk är. Men jag måste sova. Hallå, jag ska sova nu. Jag älskar er. Klockan är fucking 4. Jag måste sova. God morgon, bror! Det var en lyckad födelsedag för Lukas. Alltså helt ärligt. Jag tror inte jag filmar en sekund ute. Jag tror inte ni fick se någonting av ute. Alltså egentligen så har jag faktiskt inte druckit. Teoretiskt sett. Finns det inget på film om jag inte gjort det. Så det blir tyvärr ingen giveaway. 10k för att jag var nykter. Ja, vad fan försöker jag lura? Det blir en giveaway på 10k. Om man lovat så har man lovat. Skön. Okej, nu ska vi hem till Lukas. Sen ska vi väl försöka äta någonting. Och sen ska jag och Birka rulla hemåt till Sala igen. Som sagt, Ludde. Varje gång, varje ny vlogg, alltid. Nej, nu får jag fan sluta ta och dricka. Så det här är sista gången. Det tar en helg. Sen är vi rakt på ett jävla. Fast nu har det ändå hållit det bra. För på grund av, vet du, tills nu blir det exposed för 10k giveaway, man. Ja, men jag ska ju göra det. Ja, exakt. Jag menar nu. Du har hållit det bra tills dess. Ja. Det är nu det har blivit. Ja, men sen var det imorgon. Nästa helg ska vi till Göteborg. För att jag tror jag filmar i samma. Det kommer jag få filma i samma video lite grann. Fast det kommer vara en video också som har med London att göra när vi är i Göteborg. Men nu rullar vi hem till Lukas i alla fall. Efter Göteborg sen. Ja, just det, då är det nyår sen. Efter nyår, ingenting. Jag är inte så sugen på att dricka nu här. Men det tar väl en vecka som blir man sugen. Jag tror det blir en fet Kina buffé. Det sitter inte fel. Hur känns det nu då, var 20? Fan skönt. Nice. Fan skönt, det var bort. Jag glömde se det också. Jag har dealat till mig med Birke. Så Birke ska med oss till på den här lyxiga resan. Behöver inte säga mer så. Jag kommer ihåg. Ja, det kommer jag faktiskt ihåg, det glömmer jag inte. Nej, nu blir det damma lite innan jag och Birk åker hem till salen igen. Ett avskedskäk med Lukas. Jag vill inte. Nu blir det damma fint och sen, fan vad gott det här ska bli, helvete. Nu jävla blir det att damma. En skön sallad, såklart en rest till det. Rest drink, lite vatten. Och det är dags för England mot Frankrike. Sista kvartsfinalen i världsmästerskapet. Marocko slog fucking ut Portugal. Hakim Ziyech och Hakimi slog ut Cristiano Ronaldo. Helt sjukt. Fast alltså, det är inte sjukt för att Marocko var så jävla bra. Så det är inte liksom... Det var nog ingen som visste att de var så jävla bra. Så okej, vi ska käka nu. Kevin är sjuk. Jag börjar må lite dåligt också. Bakfyllan börjar kicka in. Men det är fotbollskvart. Så att, det är bara glada miner. Hej då Kevin. Jag älskar dig. Jag älskar dig. Jag älskar dig. Jag älskar dig. Kevin. Kevin, jag älskar dig. Kevin. Jag älskar dig. Ja, detsamma. Nu blir det hem till farsan. Jag hade helt glömt bort. Pappa skrev till mig nu i samband. Kommer du då? Jag bara, vad snackar han om? Så kom jag på att jag har ju lovat farsan. Och kolla på fotbollsmatchen där hemma. Och käka tacos. Så jag får åka hem till honom nu. Så kolla. Jag hejar på... Jag tror jag hejar på England. Fast jag bryr mig fan inte alltså. Alles le bleu, 1-0. Jävligt snyggt långskott faktiskt. Så vi går och kollar i farsan. Hur går med tacos? Oj. TikTok-stjärnan han själv. Varför håller du i grodans jacka för? Jag har paket här nu ifrån MyProtein. Beställt hem. Som vi ska se vad det kan vara. Jag vet inte hur jag ska ställa upp kameran. Här har jag så mycket som en mysig liten mössa. Ja, får se när den här kommer till användning. Jag har ju typ 700 andra MyProtein-mössor, men det kan vara bra att ha. En vattenflaska. Tänker till fotbollen. Kan vara skönt att ha en stor så man får plats med mycket vatten. Jag har beställt hem också nya Clearway. Isolate. Den här var det länge sedan jag drack. Den är jävligt nice, kom ihåg. Den här drack jag mycket i början när jag var sponsrad av MyProtein för typ 2 år sedan. Rainbow Candy. Den är fin. Också återigen, eller ni som vet, ni vet. Koden LUTSEMP hos MyProtein. Ger er fina rior. Jag vet inte vad det är just nu, men det är fint. Kreatin. Piller. Chokladspread. Nutella typ, fast protein. Och sen lite hårband.
pamban. Det var inte så mycket mer så. Det har varit ingen fet beställning. Men lite grann, lite smått och gott. Alltså kläder och sånt här. Jag behöver inte ha kläder längre. För att jag har liksom fått hem kläder och grejer regelbundet i 2 år. Så jag liksom, jag menar inte låta något skrytigt här. Men jag behöver inte ha kläder liksom. Jag kan plocka hem lite bars eller något sånt där. Det är liksom det som jag tar hem i månaden. Och sen lite annat smått och gott. Så liksom jag har stackat här. Så att... Men jag ger iväg väldigt mycket också faktiskt. Jag ger iväg väldigt mycket för min protein. Alltså ni som följer mig på mina sociala medier liksom, jag ger iväg presentkort liksom för flera tusen varje månad nästan. Så att vill ni ha chans att vinna grejer, gå in och checka, glöm inte bort det. Så jag ska packa in det här nu och sen är det faktiskt dags att gå och lägga sig och sova för denna dag. Oh bror! Kevin kan sina fanmails! Du är så duktig bubbe, du kan fanmails, du kan redigera. Finns det något du inte kan? Nej. Lilla kuppen. Okej, lite livsmedelstips från mig. Jag har redan packat in det mesta, men det har varit bara så här råvaror. Nu kommer lite tips om man vill hålla bra kalorinivå liksom under dagarna. Propan, choklad, jävligt nice. Också Enjoy, local juice typ, päronjuice där. Päron, ja, det är nice. Det är typ, det är inget kals alls. Sån här brukar jag käka lite då och då. Så här chokladpudding, protein, chokladpudding. Det är som en efterrätt, den är jävligt nice. Det här godiset äter jag alltid. Alltså man bajsar på sig och får diarré och så ont i magen av allt. Så här sockerfritt godis. Men de här, jag får inte av de här. Och de är så jävla goda. Här, mint chokladglass. Också jävligt nice. Det är från Lohio. Den här brukar jag käka då och då. Ostdipp, riskakor, ja. Men det finns, alltså det finns låga kalorier på allt i princip liksom. Man måste inte gå och köpa det mesta fetaste som finns. Det är upp till en själv, men jag väljer att inte göra det. Sen 5% i nötfärs också. Det går att beställa i disken. Nötfärs 5% är jävligt nice istället för att... Alltså det smakar typ exakt likadant. Och det är mycket mindre kallt, så varför inte? Så ja, det är väl det här. Och sen har jag köpt en hel del kycklingkebab, lite oxpytt, bröd. Ja, men det är det. Det är så vi rullar. Nu ska jag packa upp allt den här skiten. Får jag filma onödiga grejer nu? Du kanske ändå inte ska redigera till mig med. Kan du förklara vad som hänt? Kan jag berätta nu? Hud mot hud. Kevin kommer börja jobba åt Anis på heltid. Vilket betyder att Kevin kommer knappt ha tid för mig längre. Vilket betyder att vi kommer gå tillbaka till mina kaffa egna redigeringar. Jag vill bara säga att vi ska ner till Göteborg imorgon. Så att det ska ni få se. Vi ska ner till Göteborg och spela in sista delen av 10 000 videon. Jag kommer vlogga samtidigt, men det kommer bli 2 olika videos där. Okej, jag ska spela in en story nu för jag har fått hem helt nya grejer här. Men jag kommer spela in för er också för vloggen. Men det här vill ni lyssna på. Så ja, ni får nu lyssna. Jag sitter här och spelar in. Jag har satt upp telefonen här. Jag spelar in stories på mina social medias. Okej, damer och herrar, så här ligger det till. Jag har fått hem produkter, jag har blivit ambassadör för Idol of Med. Idol of Med är då företaget där jag gjorde min hårtransplantation. De hörde av sig till mig och de har sagt att det har liksom varit många som har gjort hårtransplantationer. Och de ville börja samarbeta med mig. Så tillsammans, jag kan säga det från början nu, ni som är sugna på en hårtransplantation som har sett att jag har gjort den och liksom funderar på det, kolla in länken i beskrivningen. Ni kan boka en hårtransplantation eller en konsultation, vad som helst. Och använd koden LUDSE400 så får ni 400 euro rabatt på er hårtransplantation. Och det är liksom resan, då får man ju liksom hotell där, frukost, transfer till och från kliniken. Man kan få transfer till andra ställen också. Jag fick åka runt lite vad jag ville i Turkiet liksom. Ni som kommer ihåg den där vloggen. Så man får 5-stjärnigt hotell och hårtransplantation och taxi och grejer i Turkiet. Och ni får 400 euro rabatt. Det är typ 4500 spänn med koden LUDSE400. Sen har de även produkter också. De har en shop med massa produkter som jag har fått hem här. Så jag tänkte att vi går igenom dem lite snabbt och ser vad vi har. Oj, det är fina förpackningar i alla fall. Det är stilrena. Oj jävlar vad många eller vitaminer det var i de här. Det är så här hårtabletter. Det här är då vitaminer för håret i alla fall. Och det här var ju, alltså helt ärligt, jag vet inte hur många olika vitaminer det är i det här. Som ni ser, det är en hel del olika vitaminer i alla fall. Här har vi, nu ska jag uttala det rätt så det inte blir fel. Chaga extrakt och reishi extrakt. Ja, chaga, det är en svamp. Det är inget annat. Som ni tänker på. Det här gör då ena improvar sleepen, alltså improvar din sömn så du får mycket bättre sömn. Och det andra är, jag tror att chaggan den är jättebra för immunförsvaret och det är reishi som är bra för sömnen. Man får mycket bättre sömn, kvalitet på sömn. Vi ska se vad vi har mer då. Vi har en till ask här, jävligt fräscha, stilrena lådor. Här har vi 4 hour anti, jag kan inte engelska, hand cream. Det här är en handkräm. Som tar bort bakterier i upp till 4 timmar. Så liksom man kan sitta och scrolla på telefon eller man kan... Liksom det är bra.
Speciellt nu i vintertider, speciellt med viruset, jag vet inte om jag kan säga det ens, men viruset som sprider sig. Ja, det är väl inte så mycket nu i och för sig, men alltså viruset som har funnits i alla fall. Så det är perfekt och det är alltid bra att ha rena händer. Så det här är liksom handkräm, sprit-ish. Och sen sista paketet då, jag vet ju redan vad det är. Det är, eller det ska vara shampoo och balsam. Och det är det där. Och jättefina lådor, jättefina tuber, flaskor, vad man vill kalla det. Det här är conditioner, alltså shampoo. Eller, det här är balsam. Det här är balsam. Och här har vi shampoo som då är bra för hår också. Och för att minska håravfall. Vilket gör, alltså shampooet gör håret starkare. Jag har använt det här nu i, jag säger, jag gjorde min hårtransplantation. Och det börjar ju växa på fint nu, som ni ser. Så jag har liksom använt det här i, vad kan det vara nu, 3 månader ungefär. Så jag rekommenderar det, tycker det är jävligt bra. På alla produkter här jag har visat nu, hår, eller vitaminer för håret och för kroppen liksom. Det där, det som är bra för immunförsvaret, bra för improve in sleep, bättre sömn. Vi har som sagt shampoo, balsam och handkräm. Och alla produkter jag har visat nu får ni också 20% rabatt på med koden LUDSE20. Så är ni sugna på någon av produkterna, använder ni koden LUDSE20 så får ni 20% rabatt. Använder ni, eller är ni sugna på transplantation? Som sagt, jag är jävligt nöjd, jag är verkligen jättenöjd. Det är inte klart än, det tar liksom ett år innan det växer ut. Men ni ser min hållinje och jag känner att jag är jävligt nöjd. I början kände jag att jag var lite så orolig, men det var för att jag var helt svullen och grejer. Men nu liksom, jag känner mig jättenöjd och ni ser själva att det kommer bli bra när det väl växer ut. Och är ni sugna på att göra det, boka en konsultation, en trip till Turkiet. Då har ni koden LUDSE400 för 400%. Eller 400%, nej, 400 euro rabatt. Och jag kommer vara ambassadör för de här ett tag nu, så att det här är inte sista storyn ni ser av mig. Jag kommer använda de här produkterna nu i några månader och så kommer jag göra ärlig review och säga vad jag tycker om det. Och ni som tittar på vloggen, ni vet allting nu också. Så passa på, det ska bli fett kul att testa det här faktiskt och se hur länge det fungerar liksom. Om det funkar, om det är bra grejer, men det antar jag väl. Nu hämtar jag upp ligan sen. Åker vi 6 timmar ner till Göteborg. Det kan vara så att vi vaknade nyss. Åh, fan. Sådär ja. Kevin är där, jag är här. Vi har 4 stycken vinterdäck här bak. Ett i mitten här och sen 3 i bagageluckan. Så har vi en väska här. Det är som att sitta first class på flyg nu. Jag har en liten cockpit. Birk, jag bror. Han kan hålla käften. Oj. Okej, nu ska vi rulla mot Göteborg. Kevin. Kevin är jävligt tjurig. Lukas, är du trött på grabbarna eller? Ja. Nu är det kisspaus. Kisspaus i vanlig ordning. Ska vi kissa kors alla tre? Nej, inte med dig. Nej. Okej då. Jalla grabbar! Så ja, då åker vi vidare. Ludde, om du går upp till 140 kilo. 40 kilo. Jag säger nej direkt alltså, jag säger nej. Jag kommer inte gå upp till 140. Har touchat. Du kan blipa just när jag säger den summan. Så får du 100% av ägarskapet i företaget. För att du ska vara 140 kilo och... Fram till dess! Fram till... Nej. Och du ska stanna kvar där i 3 år! Okej, men nej, alltså nej, jag stannar inte i 3 år. Vi ska dra och käka i gamla goda trakterna. Ni som vet, när jag var i Uddevalla, ni vet hur mycket jag älskade den sallad som fanns där. Alltså ni som vet, ni vet hur ofta jag åt där. Jag köpte sallad hela tiden efter jag hade gymmat här nere i Uddevalla. Alltså det här, det var typ en kvart omväg. Vi ska åka ner till Kungälv och lämna min bil. Men det var typ en kvart omväg egentligen, svänga av vid Trollhättan. Men jag tänkte, det är typ en kvart skillnad. Den här salladen är så fucking god. Så det fanns inget annat än att ta en omväg när man väl är här nere och kör den här igen. För den här salladen har jag saknat så jävla mycket. Boysen håller på att plocka där borta nu. Helvete vad den här är fin. Kaktus Uddevalla, alltså det är bästa salladen i världen. Det är det. Det är inget snack. Helvete. Nu ska vi damma. Tar vi farväl då? A4an, efter 1 år. Det är sorgligt, jag kommer sakna den. Men nu har jag dig istället. In! Hej! Hej Kevin! Men sen, vi måste ju gå och köpa alkohol också. Mm. Ja, nu får jag säga det, för nu är jag 20, så nu kan jag köpa. Du får köpa mycket alkohol du vill, grabben. Ja. För du är 20 år. Det är samma video som när du fyllde år. Okej, vi är nu precis på Heden. Hotell Heden heter det här. Men nu ska vi bara mysa till oss lite, packa upp. Och sen ska vi hälsa på Nicke, min kusin, som jag inte träffat på jättelänge. Så det ska bli mysigt. Okej, nu ska vi äta lite våffelbuffé. Birk har dragit iväg på några jävla möten och skit, jag vet inte vad. Men vi ska äta buffé, jag och Lukas och Kevin. Sen kommer vi snart möta upp Nicke och Ville och Edvin. Brorsan, fixar du lite sköna våfflor, eller? Det är ingen här heller. Det är ingen här. Vi har en helt egen våffel. Kaffe. Det finns varm choklad. Oh my, mamma döjer det. Jättemycket. Allt det här för oss själva. Där sitter Kevin. Hej. Sitter du, Lukas? Visa våfflan då. Brorsan fixar sköna våfflor ändå. Nu får jag inte filma mig, för jag får inte filma onödan. Då blir han sur.
Okej, okay, in på min Instagram nu hörni. När ni ser det här, för jag har en giveaway på 10 lax. 10 fiskar. Ska ge sig iväg. Så nu ska vi ta en bild. Ja, nu så. Oj, jag tror jag har filmat nu, men jag har fan inte filmat någonting bra tror jag. Bro. Så, gå med i min tävling nu, gå in på Instagram, man kan vinna 10 lax. För att det är för att jag söp förra helgen, det är samma vlogg. Men det är för att jag söp i Gävle med Lukas och lovar att jag är iväg 10 000 så att... De här laxingarna ska ge sig iväg. Vill du ha dem? Du kan få dem om du vill. Okay. För en bra video så får du 10 lax. Lugnt, vi kör en dip på det. Du är fan blöt om händerna. Okej, okay, folket kommer alldeles strax nu. Just nu är det fortfarande bara Lukas här. Men det kommer komma folk. Birk, Noah, Nicke, Edvin och Ville. Nej, får låna. Ta en bild. Nej. Ja, ta en bild. Här, får. Kan du filma på honom? Leker med mina pengar. Ja, det är blött där. Det är bara att plocka upp. Nicke här! Aj, aj, aj. Nicke, jag har inte träffat Nicke sen Summerburst. En till kram. Nicke! Det är min kusin, era mamma. Noah är här. Edde här. Edde ska skaffat Gus nu, så nu är han upp tagen. Den där, fram i stjärten! Ska du trycka den i min röv? Kan du inte trycka den utanför utdörren? Nej! Upp i stjärten! Okej, okej. Fram med röv! Men det kommer ju spruta massa... Nej! Röv, bror! Röv, bror! Det här känns som att man ska bli ärslad. Ta med fingret. Jag är bra! Jag kan vara igång! Är det inte Kevin som ska filma? Det är Kevin som får betalt för det här. Vad ska jag stå för? Nej, jag får betalt för imorgon. Grabbarna! Kom igen nu, Kevin! Fyller rekord i natt. Helvete vad jag följde jag var. Ja, nu ska vi spela in en video. Så nu är den här vloggen över. Alltså, jag måste bara avsluta den här vloggen så här. Alltså, jag kom hem nu från Göteborg och... Alltså, jag är helt förstörd. Alltså, jag är så lycklig och så glad. Messi har vunnit VM-guld. Argentina är bästa laget i världen. De vann fucking guld. Och jag är så lycklig och så glad för Messis guld. Så det är helt otroligt. Alltså, det går inte att beskriva. Jag lägger och gråter en halvtimme. Alltså, jag är helt förstörd. Men av glädje såklart. Alltså, finalen, det var sjukaste match jag sett i hela mitt liv, tror jag. Alltså. Och Mbappé, han är helt sjuk i huvudet från ingenstans. Liksom. Var det osynlig en hel match. Smäller till 2 mål på 90 sekunder. Och sen en straff till. Och liksom, det var alltså, jag ville bara säga det. Jag är så jävla glad för Messis skull och för Argentina. Och jag vet att Maradona ser han liksom nu ovanifrån och bara, han är så stolt. Alltså det är helt sjukt. Alltså ni som kan någonting om fotboll och kollar på fotboll, ni förstår. Men det är jättemånga som inte har någon koll. Tycker jag säkert sånt där skittöntigt och sånt där. Men det är liksom, det är skit jag i. Ni kan hålla er till era grejer, så håller vi oss till våra grejer. Nej, jag kan inte beskriva det. Jag är helt förstörd. Jag är så jävla glad. Jag är så jävla lycklig att han äntligen får vinna det här. Han har vunnit allt liksom. Det finns ingenting han inte har vunnit. Det är helt sjukt. Tumme upp om ni vill se mer såna här vloggar. Gå med min tävling på Instagram. 10 000 kronor ges iväg. Oh, jag vet inte vad mer ska säga. Jag är så jävla glad. Oh, Messi är bäst i hela världen. Det är så det är bara. Tack så jättemycket för att du kollade på videon. Har du inte prenumererat än så får du jättegärna göra det. Du får jättegärna också kommentera vad du tyckte om videon. Såklart så får du ge en tumme upp också. Behöver du kosttillskott eller träningskläder eller träningstillbehör eller vad som helst? Kolla då in länken i beskrivningen så kommer du till myprotein.se. Och glöm inte att skriva in koden LUDSEMP om du köper någonting så får du en fet rabatt. Och är du törstig, gå till din närmaste affär och så klipper du en restdrink. Är du även intresserad av trading, aktier och fonder och så vidare? Checka in Udda Aktier, jag lämnar länk i beskrivningen. Och glöm inte heller att använda koden LUDSE20 där så får du 20% på allting. Tack så jättemycket för att du kollade.